väldigt fint här precis vid Kottlasjön. Och jag ser ju skridskåkare som åker fram och tillbaka här varenda dag. Så att idag tänkte jag faktiskt att vi skulle åka skridskor innan isen försvinner. För det tycker jag man ska göra i alla fall en gång om året. Får inte du mysigt, Bianca, åka lite skridskor idag? Jag hatar att åka på vatten. Du åker på is? Men folk dör av sånt. Ja, men du ser ju, de är ute och åker. Ja, det är sjuka människor. Varken jag eller Bianca har dock några egna skridskor. Så att, jag tänkte, vi har en byt- och säljbutik här på Lidingö. Så jag tänkte se om jag hittar lite grejer som jag kan byta in mot två par nya skriller. Och där ser jag ju fan ett par skridskor. Varför har jag ett par skridskor? Här är julgrejer. Det hade varit bra att veta när det var jul. Nej, det var bara ett champagneglas. Skridskor. Jag hittar ju jätte... Alltså, det här var bra. Vi ska komma ut härifrån nu då. Jag kommer verkligen inte. Bianca! Ja? Vänta, jag fastnade i brallorna. Men gud. Jag fastnade med lådan i brallorna. Jag kissar på. Men vad fan menar du? Jag fastnade med lådan i hyskan på byxorna. Arslet är fast i flyttlådorna. Och jag är bara så här, men gud, det här händer bara dig. Och den här hjälmen, jag kommer absolut. Så att det chockade inte mig, jag var bara med så här, fixa, do it bara. Jag kommer inte gå in där och hjälpa dig, hennes arsle hänger ju för fan ut. Jag kommer inte in, alltså, jag kan inte hjälpa dig. Ont nu. Du tar den. Åh, ah. Oh, herregud vad jobbigt va? Nu stänger vi. Okej, nu drar vi. Jag orkar inte med dig. Du är så här stylish även när vi ska ut och åka. Du är så alltid snygg. Ja, alltså jag hade nog inte satt på en par gröna uggs och bara rosa byxor. Du behöver inte vara snygg för att åka skridskor i Kottlasjön. Men jag hade aldrig satt på mig den outfiten. Du ser som ett barn. Ser han ut som ett barn? Eller är det en som en tant? Ja, du ser både ut som både och. Käften! Ja, men jag tror att det ska bli mysigt. Theo kommer tycka det är jättekul, för att han vill ju verkligen göra såna här grejer med oss. Så att då ska vi åka tillsammans. En liten familjeskridskotur. Och det här är helt säkert nu? Ja. Grejen är, Theo, jag tror inte du förstår hur dålig jag är på att åka. Mm. Jag tror inte du förstår hur dålig Bianca är på att åka. Ja, du får det här läskigt att komma in. Jag kommer inte vara någon stjärna. Ingen skridskoprinsessa kanske direkt, men jag hoppas att jag tar mig fram i alla fall. Åk bara. Nej, nej men alltså. Hon tar den andra och skjuter på samma. Gud. Bra, Bianca. Oh my god. Nej, jag får panik. Det här är ju roligt. Nej, jag säger ju det. Nej, men man kan väl säga att det var inte den härligaste och roligaste skridskoåkningen. Vad gör vi här? Herregud! Nu åker jag jättebra. Åh nej! Nu blir det för mycket bubblor under mig här. Oh my god! Vad var det? Nej, men jag svär att det var en spricka. Nej, alltså jag känner inte att det här är okej. Det är fiskar och det är säkert hajar här under och så. Oh, alltså jag är så rädd. Du kan dö. Isen kan spricka och du åker ner. Du vet inte om du kommer upp. Nej, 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 nej! Nej, nu får jag panik. Nej, nej, nu får jag jättepanik. Blanka, vad var en spricka? Jag vet inte. Hjälp, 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 hjälp! Jag vill inte vara här. Mamma! Nej, jag känner bara att det inte är säkert det här. Jo, men det är det ju. Safety before unsafety. Jag får ingen snygg hållning heller. Jag visste att jag var dålig på att åka skridskor, men inte så här dålig. Vi ljuger sen och skriver på bloggen att vi var ute i en timme och åkte. Det var så härligt. Och så går vi hem nu istället. Och skitont i fötterna gjorde det. Jag beundrar folk som åker ut och tycker det är mysigt att åka skridskor. Så jag förstår inte den grejen. Nu går vi hem och myser!